Under våren får du besked om vilken skola ditt barn placeras på. Om ditt barn vill byta skola finns det bytesperioder både under hösten och våren. Om du inte ansöker om skola placeras ditt barn på en skola nära hemmet med en ledig plats. Det kan betyda att ditt barn placeras på någon annan skola än den närmaste.